Det här är Alfons, han vill knarka och dricka, men hans pappa låter honom inte, då blir han förbannad. Och säger pappa att det är läggdags, då vill han ju bara nästan skjuta pappa. Här sitter pappa och röker lite konstiga saker. Pappa säger alltid till Alfons, du får köpa din egna öl för fan. Alfons gömmer sig bakom gardinen, för annars kan man bli misshandlad av pappa. Pappa dricker varje kväll. Honom får man akta sig för. Alfons väntar på det perfekta tillfället att fullklippa pappa. Oh crap! Pappa är på väg att misshandla Alfons! Pappa går väldigt handikappat, tänker Alfons. Pappa är sugen på att knarka de där blommorna. Vilken bok kommer pappa välja, tänker Alfons. Såklart tar han den om slavarna i Turkiet. Det är Alfons favoritbok.